Ja, det var upptaget där uppe. Håll. Jag har slut med Henke i alla fall. Ja. Ja, vi är liksom inte 40. Är det cancer din mamma har? Shit, jag måste upp. Fan, följer jag. Hej. Vänta! Jag brukar inte gå på fest. Okej. Okay. Min mormor är dum i huvudet, så... Känner du alla här, eller? Alltså, inte dig. Snygga. Jag skulle bara gå för sopporna och då... Fick jag fel. Vad bra. Vadå? Att det gick fel. Men vadå, så din borsa bor i New York? Ja, fast jag kommer hem på julafton. Fan, vad coolt. Ja, så spelar han gitarr i ett band. Så jobbar han på någon jävla så här indisk lunchrestaurang. Fast det är ju bandet som är hans grej. Så han har förband för Blonde Redhead också. Om du vet vilka det är. Vet du? Ja. Någon spelar i alla fall. Ja, jag spelar ju klarinett förut. Men sen så slutade jag när jag hade haft samma gamla läxa i typ flera månader. Du vet den här. Farfar går i trappan. Nej, den har jag aldrig hört. Har du inte? Den är ju skitkänd. Din tur runt med. Oj. Can make me feel like you. I really, really want you, oh boy. You make me feel so, oh boy. You really turn me on, boy. And I don't know what to do. I really, really wanna be with you, like I was before. This distance between us makes me want you more. And I do mean you're the cutest boy ever seen. And you've got that something, something that I want, something that I need. I do heard a little young girl's dream. I said that, oh boy, you make me feel like, oh boy, you make me feel like no boy can make me feel like. Var det nödvändigt att kräkas i alla skor?